Hejsan! Idag tänkte jag göra kulloff och jag tänkte använda mina överblivna skatter. Jag letade bland mina mönsterpapper och då hittade jag denna här. Som jag tydligen har gjort men aldrig använt. Jag vet om att det är en serviett i botten. Och sen är det antingen en brun papperspåse eller sånt här omslagspapper. Så den tänkte jag att jag skulle ha som bakgrund. Och sen är det decoupagefilm ovanpå också. Och sen så tänkte jag titta, jag tänkte att det skulle gå då lite i vintage, lite maskulint stil. Så här är en misslyckad stans, Tim Holtz klocka. Tråd kan jag ha. Det kan ju bli bra. Mönsterpapper eller bukpapper är alltid bra. Även om det är maskulint så kanske lite blommor kan vara bra. Här är en bit metall, sån här folie. Oh, metall. Ser bra ut. Den använde jag för här var en klocka så den ser ju bra ut. Det är från min Jelly Plate så den väntar jag med lite. Se vad jag har mer här. My mind's eye. Kan man väl få till en nyckelhål. Lite sån här nät som jag tydligen har målat med vinröd eller röd färg. Ja, men det kan väl vara snyggt. Grått kanske.